25.35. två olika modeller för hur antalet individer i en population kommer att utvecklas med tiden x år har presenterats. I är lika med 25 000 minus 500 x och b I är lika med 25 000 multiplicerat med 0,98 x. Oavsett så ser ni att den minskar, alltså nästan samma som Gislaved. Det minskar folk här. Det betyder att det minskar 500, 000, 500 personer varje år. Om man varje, år pratar, varje år pratar man från 25 000. Den här modellen handlar om linjer. Så den här är linjer. Nej, linjer. Okej, okay. förlåt för det. Ska jag skriva lite bättre. Linjer. Den andra modellen handlar om exponential. Vad det innebär för detta? Det innebär att bägge två har 25 000, den kommunen har 25 000. Men i linjer, den minskar 500 varje år. Den exponentiell minskar 2% varje år. Det innebär bara på det. Det är bara den som ni, de vill att ni ska förstå. Att den här är exponentiell, det minskar 2%. Att den här är linjer, den minskar femhundra stycken. Kom ihåg, när vi pratar om procent, minskningen eller ökningen, det handlar hela tiden om exponential. Om det är likadant varje gång, från första början, alltså det är konstant varje gång, då pratar man om linjer.